Så här är det. Vi vet allihop att vi inte kan hålla på som vi gör. Alltså pumpa upp en massa gammal olja i jorden för att köra våra bilar, lastbilar och bussar med. För det gör att miljoner års koldioxid släpps ut alldeles för fort. Och då blir jorden varmare, isbjörnarna dör och en massa andra dåliga saker händer. Så varför fortsätter vi med det då? Samtidigt som det händer finns en massa åkrar i Sverige som inte används till något. Eftersom det inte lönar sig att odla mat där längre. Då skulle vi istället kunna använda till att göra ett drivmedel som är mycket bättre än gammal olja. Så varför gör vi inte det då? Jo, vi på Lantmännen Agroetanol gör faktiskt precis det. I vår fabrik i Norrköping tillverkar vi varje år 230 000 kubikmeter etanol av vete och korn från svenska åkrar. Och ibland av gamla korvbrön faktiskt. Samma råvara räcker också till att göra proteinrikt foder för kor, grisar och hästar. Resultatet blir att när man kör omkring med vår etanol släpps det ut upp till 90% mindre koldioxid än med bensin och diesel. Nästan ingenting. Alltså, vi på Lantmännen Agroetanol har ett drivmedel som sänker koldioxidutsläppen mer än något annat, samtidigt som det fixar jobb åt svenska bönder. Så om vi använder det får vi mindre av de dåliga sakerna och mer av de bra. Så då gör vi väl det då? Eller hur?